säga att killen är räddad. Här är nedtagning av Bofors. Vodnik spelaren. Till slut så har vi ett frislag. Ivan Orskin fick den där uppe i ögonen. Eller uppe i ögat. Det är Shardakov med den fina passningen. En bra första fint också av Bofors. Lite på näsan kanske. Vad händer här då? Vad händer här? Vad händer här? Oj, Shardakov, eller Ivan Orskin. Ivan Orskin kör rakt in i Etope Hukuri där och nu pratar domarna om det. Det är ju fullt medvetet, det är ingen snack om det. Burop från publiken. Utvisning för Ivan Orskin. Det är väl ingen snack om den där utvisningen. Och om det skulle vara något grövre. Det är okej då med Pehukuri.